Uppgift 4.51a. Här ska vi rita normalkraft, tvärkraft och böjmomentsdiagram för följande balk som är fritt upplagd och har en överhängande konsoldel och den belastas av en punktlast i den fria änden med en vinkel 45 grader. Yes. Så. Det vi får börja med, det är att frilägga våran balk, införa obekanta reaktionskrafter, räkna ut de reaktionskrafterna och därefter, när vi har reaktionskrafterna, så kan vi införa snitt genom strukturen, frilägga delar av den och teckna uttryck för de här tre snittkrafterna. Alltså normal kraft, tvärkraft och böjmoment. Så första steget alltså är friläggning. Som jag ritar upp balken här igen. Alltså bara som ett rakt streck. Vi har vår kraft här nu. Jag delar direkt upp den i två komposanter. En som verkar horisontellt och en som verkar vertikalt. Så vi har 45 graders vinkel här. Det betyder att den horisontella komposanten blir p gånger cosinus 45, vilket blir p genom rot under 2. Vi har den vertikala komposanten som blir p gånger sinus 45 grader istället. Men det blir också p genom rot under 2. Så här har jag bara delat upp våran sneda kraft i två komposanter. Så nästa steg, det är att ersätta de här stöden nu med stödkrafter. Så om vi börjar med att fixa stödet här så kan den ta upp horisontella krafter. Så vi får en obekant reaktionskraft där, HA. Den kan också ta upp en vertikal, jag kallar den RA. Och sen i mitten av balken här så har vi ett rullstöd som enbart kan ta upp en vertikal kraft. Och den kallar jag RB. Så här har vi nu frilagt balken. Nästa steg är att ställa upp jämvikt för den här friläggningen för att kunna bestämma nu HA, RA och RB. Så vi börjar horisontellt. Jag väljer att ställa upp positiv riktning åt vänster. Så då får vi ett positivt bidrag från kraften HA. Vi får ett negativt bidrag från kraftkomposanten här borta. Som blir då minus P genom rot under 2. Eftersom den pekar åt andra hållet. Kraftsumman ska vara 0. Alltid vara 0 vid jämvikt. Så vi löser ut att HA är lika med P genom rot under 2. Vi går vidare. Ställer upp kraften uppåt. Väljer jag. Då ser vi att vi har både RA och RB har jag definierat positiva uppåt. Så vi får RA plus RB. Och sen så får vi ett negativt bidrag från den vertikala komposanten av våran yttre belastning. Så den blir minus P genom rot under 2. Alltså det är den här kraften här. Den summan ska vara 0. Jag kallar det ekvation 1. Som ni ser så innehåller den två bekanta RA och RB. Men det är bara en ekvation här. Så jag kan inte lösa ut mina två bekanta härifrån. Utan jag behöver mer ekvationer helt enkelt. Vi fortsätter. Vi kan också ställa upp en momentjämvikt. Jag väljer att ställa upp den vid A. Den här punkten här alltså. Och då får jag ett positivt. Ja förlåt. Jag väljer att ställa upp den positiv motus. Det innebär att RB kommer ge ett positivt momentbidrag. Eftersom den vill rotera motus. Så vi får kraften RB. Gånger hävarmen från punkten A till punkten B, vilket är L halva. Sen får vi ett momentbidrag från den här vertikala komposanten. Den pekar åt andra hållet så den kommer vilja rotera medus. Så den ger ett negativt bidrag. Kraften är P genom rot under 2. Hävarmen är från A hela vägen bort till den fria änden, vilket är sträckan L halva plus L halva, det vill säga L. Momentsumman ska vara 0 om vi ska ha jämvikt. Vi ser här att den här ekvationen innehåller enbart den obekanta RB. Så vi kan lösa ut RB. Och den, så först blir det att multiplicera med 2 genom L. Och sen så flyttar vi över allt det här andra på andra sidan. Och det här kan vi förenkla lite till roten ur 2 gånger P helt enkelt. Så kallar ekvation 2. Och tar jag nu och stoppar in det här resultatet för RB i ekvation 1 här borta så kan jag få ut vad värdet på RA är. Så RA är ju inget annat om jag flyttar över RB och minus P genom roten 2 på andra sidan.
Stoppar in numeriska värden så får jag att RA är lika med minus P genom roten ur 2. Mm. Så då. Nu har vi reaktionskrafterna här. Så att nästa steg nu är att gå vidare och ta fram uttryck för våra snittkrafter. Så att vi sen kan rita upp dem. Och vad behöver vi göra nu? Jo, vi kommer behöva införa 2 stycken snitt nu. Så vi inför 2 snitt till vänster och till höger om stöd B. Mm. Så att här har jag ritat upp våran balk igen, vår friläggning. Jag har infört ett koordinatsystem X som går från vänsteränden positivt åt höger. Och nu gör jag ett snitt här. Genom ett första snitt här, kallas snitt nummer 1. Så det skär genom balken här. Och det här snittet nu kommer vara giltigt för alla x som är från 0 till L halva. Alltså precis upp till stödet RB. Sen kommer jag införa ett snitt till, snitt nummer 2. Och det inför jag på ett snitt som är efter stödet B. Så det kommer vara allting, så det kommer vara giltigt för alla x som är från L halva upp till L. Så att jag kommer dela upp det här nu i 2 snitt. Ett som gäller för första delen av balken fram till första till stöd B. Och sen ett annat snitt som gäller från stöd B och framåt. Och varför behöver jag göra det här? Varför räcker det inte bara snitta en gång? Jo, man måste alltid införa nya snitt så fort man har en förändring av lasterna. Så om vi tittar på snitt 1 här. Så att det kommer vara giltigt från x lika med 0 fram till L halva. Och varför slutar det vara giltigt där? Jo, det slutar vara giltigt vid B eftersom vi har en punktlast där. Hade vi inte haft RB, då hade snittet räckt med ett snitt hela vägen härifrån bort till högeränden. Men nu har vi en punktlast här, så vi har en förändring av lasten. Och då behöver vi införa ett nytt snitt efter den också. Så hade vi haft ytterligare en punktlast här, eller ett punktmoment eller liknande, eller en utbredd last som vi kommer till senare. Då hade vi behövt införa ytterligare snitt. Men i den här uppgiften så räcker det med 2. Så om jag nu frilägger snitt nummer 1 här, så jag skär ut eller tittar på allt som finns innanför den här boxen. Då har vi våra reaktionskrafter, HA och RA. Jag har nu snittat genom balken och för att den ska kunna vara jämvikt så måste vi finnas interna snittkrafter. Så jag definierar vår normalkraft. Den ska alltid peka positivt ut från ytan, alltså ut från snittet. Vi har en tvärkraft, positiv neråt, och vi har ett böjmoment som är definierat positivt motus så här. Sen har jag satt ett sånt här subindex på alla de här snittkrafterna, 1, 1, 1 överallt. Det är inte nödvändigt att man gör så. Jag har det bara som en gammal vana, en konvention, för att det finns fördelar om man ska programmera det här och så. Men absolut, det är frivilligt. Många gånger så säger man bara att det här är V, M och N av X. Och så skriver man att X är giltigt mellan vissa gränser. Exempelvis i det här fallet hade det varit att X är giltigt mellan X ska vara större än eller lika med 0 men mindre än L halva. Alltså det gäller hela vägen nästan precis till stöd B. Oändligt nära stöd B. Men jag kommer använda den här subindex 1 för att beteckna att nu är vi snitt 1 så det gäller i hela snittet. Och sen när vi kom till snitt 2 kommer jag kalla det med subindex 2. Yes. Om vi går vidare, ställer upp jämvikt nu. Horisontellt, jag tar den positivt åt höger. Då får vi N1 av X, positivt. Vi får ett negativt bidrag av HA. Den ska vara 0, den summan. Så vi löser ut av N1 är lika med HA, som är lika med P genom roten ur 2. Så då har vi bestämt nu normalkraftsfördelningen. Från A fram till B. Vi går vidare och så gör vi det här en vertikal kraftjämvikt och en momentjämvikt också. Positivt neråt. V1 av X pekar neråt. RA pekar uppåt så det blir ett negativt bidrag. Vi har inga fler krafter så att den här summan ska vara 0. Vi löser ut att V1 av X är lika med RA. RA var ju lika med minus P genom roten 2. Så där har vi tvärkraften. Den är alltså konstant lika med minus P genom roten 2 hela sträckan här mellan x lika med 0 och x lika med L halva.
Och slutligen så ställer vi upp en momentjämvikt. Jag väljer att göra den mothus vid x här. Så då får vi ett positivt bidrag från m1 av x. Vi får ett negativt bidrag av punktlasten RA, eller reaktionskraften. Och vad är härvarmen? Jo, det är sträckan x som är härvarmen. Och den momentsumman ska vara 0. Vi löser ut att m1 av x är då lika med RA gånger x. Stoppar in vad RA är och får det till minus px inom roten ur 2. Och sen nu som jag brukar göra är att vad jag brukar göra är helt enkelt att kontrollera nu att om jag tar derivatan på mitt moment att jag faktiskt får tillbaka tvärkraftsuttrycket som jag har ställt upp. Så har vi den kontrollen m1'. Jag deriverar den här med avseende på x så blir det minus p inom roten ur 2. Och det ser vi att det är ju faktiskt lika med v1 av x. Så det här är okej. Bra. Så nu har vi tagit fram snittkraftsuttrycken som gäller då i första snittet. Nu ska vi gå vidare och titta på snitt nummer 2. Så snitt 2 här. Bara påminner er om den här figuren. Det är alltså ett snitt nu som vi har gått förbi stöd B. Och den innehåller allt som vi hade tidigare också. Så allting till vänster om ett snittet där. Så frilägger jag den så ser det väldigt likt ut förra snittet. Men nu är x-koordinaten större än L halva. Alltså vi har passerat stöd B nu. Innan så var vårt x någonstans mellan A och B. Nu är vårt x någonstans mellan B och den fria änden här. Jag har snittat genom balken så jag måste införa obekanta snittkrafter. Vi har nu N2 för normalkraften, snitt 2, tvärkraft snitt 2 och böjmoment för snitt 2. Och precis som för snittet ställer vi upp jämvikt nu. Jag kör horisontellt igen. N2 av x minus HA som pekar åt andra hållet ska vara 0. Vi får att N2 är lika med HA lika med P genom roten ur 2. Och det var ju faktiskt samma vi kom fram till för snitt nummer 1. Så vi har samma normalkraftfördelning över hela balken nu, den här uppgiften. Vi tar och ställer upp en kraftjämvikt vertikalt, jag väljer neråt. Då ser vi att V2 av x pekar neråt, den är positiv. Vi har två punktlaster här, RA och RB, de pekar båda uppåt så de ger negativa bidrag, båda två. Den kraftsumman ska vara 0. Vi löser ut att V2 är ju inget annat än RA plus RB. Och så stoppar vi in vi stoppar in vad RA och RB är från sidan innan när vi räknade ut våra reaktionskrafter. Och får det där till P genom roten ur 2. Och som ni ser här så beror inte den här på x. Så den här, precis som för snitt 1, så är tvärkraften för snitt 2 konstant över hela intervallet som den är giltig på. Och slutligen momentjämvikt. Återigen, jag tar något samma håll som snittmomentet här, M2. Så M2 av x minus RA, eftersom RA vill rotera åt andra hållet. Vad är härvarmen? Jo, den är x, precis som den var för snitt 1. Så ingen skillnad där. Men så får vi också ett momentbidrag från reaktionskraft RB. Den vill också rotera medus, alltså den ger ett negativt bidrag. Vad är härvarmen nu då? Vi ska ha härvarmen från x till RBs verkningslinje. Alltså härifrån hit. Ja, eftersom hela sträckan är x. Vi har sträckan L genom 2 mellan A och B. Så måste den här lilla återstående biten vara x hela minus den första biten här. L genom 2. Så att det slänger vi in här nu som härvarm för kraften RB, x minus L halva. Den ska vara lika med 0. Vi kan lösa ut vad momentet i snitt 2 är. Helt enkelt flyttar över allt på andra sidan. Vi stoppar in värden för RA och RB. Får det till det här. Vi kan förenkla det lite och få det till P genom roten ur 2 multiplicerat med x minus L. Och precis som för snitt 1 så gör jag en kontroll nu och ser att derivatan på momentet, är den faktiskt lika med tvärkraften eller inte? Så om vi tar och deriverar M2 med avseende på x här
så får vi x:et här blir bara en etta och derivatan från andra termen L blir 0. Så kvar får vi p inom roten är 2. Vi jämför med vårt uttryck för tvärkraften, ser att ja, det var vi kom fram till. Bra, det här ser positivt ut. Mm. Sådär, så sista steget nu, det är att rita upp våra snittkraftsdiagram här. Så vi börjar med normalkraft. Jag har ritat koordinatsystemet här, normalkraften positivt uppåt, vi har x-axeln och så har jag markerat mittpunkten och ändpunkten här. Som jag sa förut då, så kom vi fram till att n1 var lika med n2, lika med p genom roten ur 2, det vill säga konstant värde. Så jag kan sätta ut två punkter här. Som är värdet p genom roten ur 2, alltså konstant. Så det blir bara en rät linje så här hela vägen. Alltså vi har en konstant dragkraft genom hela balken. Om vi går vidare och tittar på tvärkraften nu istället, så kommer vi fram till att i snitt nummer 1 så var tvärkraften lika med minus p genom roten ur 2. Och när vi i snitt nummer 2 så var den lika med plus roten ur 2. Så ritar vi upp tvärkraftsdiagrammet på det här sättet, så har vi då, ja, för snitt 1 som då gäller mellan x lika med 0 och x lika med l halva, så har vi två punkter kan vi rita in här som är konstant. Och på motsvarande sätt för snitt 2, två punkter, konstanta värdet p genom roten 2. Alltså anledningen till att jag satt ut två punkter här bara för att jag tycker att det är trevligt. Det är en konstant funktion, så man behöver inte rita ut några punkter alls, utan det är bara dra ett horisontellt streck. Och så fyller jag i. Så. Det här illustrerar också varför kan vi inte bara ha ett enda snitt. Som jag sa, att vi behöver två snitt. Om vi tittar nu på hur ser tvärkraftsdiagrammet ut. Ja, det är en konstant funktion här. Sen är det en annan konstant funktion här. Alltså, jag kan inte beskriva den här kurvan utan att använda lite mer avancerad matte på annat sätt än att jag har en funktion som gäller här och en annan funktion som gäller här. För den här funktionen som gör ett diskret hopp så kan jag inte beskriva med ett enda polynom. Så det är lite därför, eller inte lite, utan det är därför vi behöver införa flera snitt för att faktiskt kunna beskriva de här olika, eller beskriva de här diagramformerna eller uttrycken helt enkelt. Och slutligen så tittar vi på momentet. Då har vi ett uttryck som gäller snitt 1 och ett som gäller snitt 2. Och så kommer vi ihåg att här ritar vi positiv moment neråt. Så här på undersidan av x-axeln så är det positivt och på ovansidan så är det negativt. Vanligtvis för moment brukar det vara bra att räkna ut värdet på momentet i ett par punkter. Så exempelvis när x är lika med 0. Så vi tar m1 här, första snittet. När x är lika med 0, då har vi m1 av 0, stoppar vi in x lika med 0 och får att momentet är 0. Så då får vi en punkt här nere, det är 0. Det här är också bra som en kontroll. Eftersom balken var fritt upplagd i punkten A vid x lika med 0. Alltså den är fritt upplagd där, betyder att den kan inte ta upp ett moment där. Momentet måste vara 0 i den punkten. Så att våra uttryck faktiskt gav oss att momentet blev noll där är ett tecken på att vi troligtvis har räknat rätt här. Hade jag fått ett moment som var skilt från noll vid x lika med noll, så hade det betytt att jag gjort någonting fel eftersom balken är fritt upplagd där och kan inte överföra något moment. Jag uttrycker också, eller beräknar, vad är momentet för snitt 1 vid x lika med l halva. Ja, tar den här funktionen, stoppar in x lika med l halva och får det till minus roten ur 2 genom 4 gånger pl. Så det ger oss en punkt där. Sen gör jag samma sak nu. Jag evaluerar m2 i ett par punkter. Så m2 för x lika med l halva exempelvis. Alltså jag tar samma x-koordinat här. Fast för snitt 2 nu. Räknar ut det så får jag det till minus roten ur 2 genom 4 pl. Alltså det blir samma värde som för snitt 1. Och det är också ett gott tecken. För momentdiagrammet ska alltid vara kontinuerligt. Ska alltid hänga ihop. Såvida man inte har lagt på ett punktmoment någonstans.
då kan momentdiagrammet göra ett hopp. På samma sätt som tvärkraftsdiagrammet här är inte kontinuerligt. Det gör ett hopp vid x lika med l halva här. Och varför gör det? Jo, för där ligger det på en reaktionskraft, Rb. Så den punktlasten får tvärkraften att göra ett diskret hopp. Så på motsvarande sätt för moment, enda sättet för att momentkurvan ska göra ett hopp sådär på samma sätt som tvärkraften, så måste man lägga på ett punktmoment. Men eftersom det inte finns något punktmoment som belastning i vår uppgift, så ska momentkurvan sitta ihop överallt. Så att nu när vi har två snitt så skarvar vi ihop dem, så ska vi se till att de faktiskt sitter ihop här. Så att det här är också ett tecken på att vi troligtvis har räknat rätt i och med att de här ger samma värden. Så. Och så tar jag en punkt till. Jag tar M2 vid x lika med L, alltså ändpunkten. Stoppar in x lika med L här och ser att den blir lika med 0. Och får en punkt till här. Och det är också bra kontroll för att det är en fri balkände. Och där ska momentet vara 0 också. För den kan inte heller överföra något gott moment. Och däremellan så är det linjära funktioner. Så vi får det här utseendet på momentdiagrammet. Och återigen, den här sidan är negativ. Så det är därför jag ritar på den här sidan. Eftersom våra värden är negativa. Men momentdiagrammet är flippat. Så har vi det. Så till slut där är vi klara med den här uppgiften också.